Hej allihopa! Det börjar droppa in lite deltagare här. Precis nu slår klockan 12. Så jag tar väl och passa på att bara säga hej och välkomna. Och jätteroligt att det är så många här redan. Jag heter Oskar och jag jobbar som Event Marketing Manager på Winningtemp. Och det är alltså vi som anordnar det här Lunch and Learn-webbinariet. Och vad är då Winningtemp? Jo, men det är ett verktyg som hjälper företag att förstå hur deras medarbetare mår och hur de trivs på jobbet. Och sen även hjälper till att omsätta den insikten till verklig förändring. Allt för att skapa mer engagemang och välmående i organisationen. Och vi har ju en chatt här. Och ni får jättegärna ställa frågor i den. Och så tar vi då och betar av dem i slutet. Vi kommer inte hinna med alla. Det brukar vara så himla mycket engagemang. Och det är många som har liksom mycket de undrar över och sådär och vill veta mer om. Men vi kommer välja ut ett gäng av de frågorna som dyker upp. Och så tar vi dem sist. Men nog om mig och oss. Vi är ju här idag då såklart för att lyssna på Sveriges främsta relationsexpert, Annika R. Malmberg. Och hon ska berätta om hur man bygger starka team. Och såklart, som vi pratade om tidigare, stort grattis till dig som vann Stora Talarpriset förra veckan. Så det är såklart verkligen ett privilegium för oss att ha dig med oss här idag. Med varm hand lämnar jag över ordet till dig så får du säga hej. Hej. Och jag ser i chatten hur det bara fladdrar upp händer som vinkar och jag vinkar tillbaka till alla. Jätteskoj att få vara här. Ja, det som jag ska göra idag nu under den här halvtimmen som vi har tillsammans och så dryga halvtimmen och sen har vi frågor efter det. Kvart i ska vi vara klara. Så är det ju att jag ska ge er mina bästa verktyg för hur man bygger starka team. Och jag tänker också som det stod i inbjudan att ni har med er det att det här är ju för alla er som ska starta upp ett nytt team. Det kan ju vara så att man har fått några nyanställda, de ska bli en egen grupp eller man ska få med några nya i en befintlig grupp. Då kan det vara bra att veta hur kickar man igång den här nya formationen. Men sen kan det också vara för en grupp som behöver lite mer fart. Ni vet, det har gått lite i stå i gruppen. Vad kan man göra då? Så att man får upp motivationen och tempot och aktiviteterna igen i den gruppen. Och sen tänker jag att det också kan vara för alla er som har ett team som just nu har problem. Som är i en rejäl svacka. Vad gör man då? Och den här föreläsningen är ju både för dig som är ledare, som ansvarar för andra team och sätter igång dem, för dig som är teamledare, men också för dig som är med i team. För alla kan vara med och göra någonting bra av det här. Vill du att jag ska dra igång, Oskar, eller hade du någon fråga till mig initialt? Eller? Ja, men precis. Jag hade ju en fråga som jag tänker att vi skulle kunna börja i. Och jag tror att vi lyfter det redan i texten på hemsidan eller på inbjudningssidan. Men du pratar ju ofta i många olika sammanhang om att det finns de här teamen. Det finns vissa team som lyfter medan andra team kör fast. Och det jag skulle vilja liksom höra lite mer om från dig är vilka tidiga signaler som du själv tycker att man ska vara uppmärksam på när man märker att ett team börjar tappa energi. Där tänker jag att vi skulle kunna ta avstamp i den här. Tänker du då att jag som ledare sitter och står utanför och ser eller att jag är med i ett team? Eller tänker du på båda delarna? Jag tänker att så här, det här är ju såklart både intressant för mig, men den här föreläsningen är inte bara för mig utan den är för alla deltagare. Och jag vet att deltagarna här består av både ledare som liksom är lite mer utanför ett team och inuti. Så jag har jättegärna på båda varianterna. Ja. Men jag skulle säga att den första signalen det är att alla inte prioriterar teamarbetet. Det är den absolut första. Det vill säga, det är en utmaning med att få alla att komma till mötena. Att man kanske inte har gjort det man skulle. Att man prioriterar egna arbetsuppgifter eller egna ansvarsområden istället för att prioritera gruppen. Och att man inte tar det på riktigt lika stort allvar som man kanske gjorde från början. Förhoppningsvis om man en gång började rätt då. Men just det här, ett bristande engagemang i form av dålig närvaro eller
inte göra det man ska. Det är ju en väldigt tydlig signal. En annan signal är ju att du hör klagomål eller att folk börjar bli frustrerade och pratar om varandra på ett negativt frustrerat sätt. Att någon inte har gjort det de ska eller man är irriterad på någon i gruppen. Det kan ju vara att från början var man jättepepp liksom, tyckte att det var en härlig grupp och härliga människor och sen börjar man störa sig på varandra. Och det är ju rätt naturligt såklart i alla relationer att det kan bli skav. Men när det blir som i frustration och irritation och då är det ju också en signal som man måste gå på. Då. Så det är väl de två jag tycker man ska ha med sig. Då. Mm. Är du nöjd med det svaret? Ja, men jättebra. Och det Bra. det låter som någonting som alla borde kunna ta med sig också. Alltså att man... Enkla saker att se och inte tro att det går över av sig själv. Det är ett vanligt misstag att man tänker jag låter det vara så kanske det löser sig. Eller jag blundar liksom. Jag vill inte ta i det här för jag tycker det är så jobbigt och svårt. Och så bara håller jag mig sysselsatt med andra grejer själv. Det är ju ta tag i det så fort som möjligt, tidigt som möjligt och inte tycka att det är något konstigt. Det är naturligt att det blir trubbel, dålig motivation, skav i alla grupper, i alla relationer. Så att det är högst normalt och det går att åtgärda. Det är väl det som är det viktiga budskapet. Men låt mig då börja för att ni ska få av mig konkreta verktyg. Och jag tänkte så här att jag ska inleda med att nämna en team som har lyckats väldigt bra. Och jag har haft förmånen att under flera år närstudera teamen som ställer upp i den här tävlingen. Nu håller jag upp en stor bok som varje år publiceras som heter One Water Race. Det här är från förra året. Det här är en uthållighetstävling som bygger på lagarbete. Det är en swimrun-tävling som går i Stockholm varje augusti. Och man tar sig 25 mil från Arholma i norr till Landsort i söder på max 60 timmar. Och nu vet inte jag om alla är bekanta med Stockholms skärgård, men det är alltså rätt brutal tävling. Man sover alltså inte på 60 timmar och man simmar 5 mil och springer 20 mil utan att sova. Jag hoppas att ni liksom kan ta in det här, att det är speciella människor som kan ställa upp i den här tävlingen. Man är lagom 4 personer, 3 som simmar och springer och 1 som är på en följebåt och förser gruppen med mat och energi och säkerhet och kläder och allt vad de behöver för den här tävlingen. Och det jag gör är att jag studerar teamarbetet eftersom det är väldigt speciella förutsättningar att kunna klara av det här. Och i år så var jag med i sändning. Det här sänds ju då live. Så jag kan verkligen tipsa om det nästa år om ni inte har sett tävlingen. Det är jättespännande. Det är som älgvandringen. Fast lite mer tempo då och äventyr. Så man får följa alla lagen konstant hela tiden. Och jag var med i sändning och kommenterade just teamarbetet. För den här tävlingen sänds över hela världen. Det finns ett väldigt stort internationellt intresse. Och det sändes på TV4 här i Sverige. Någon kanske såg det då. Men det jag nämnde då och även vill nämna för er, det är någonting som alla vi som sitter nu och tittar på det här kan ta med oss till våra egna grupper. För det blev så tydligt att det är faktiskt 3 saker som utmärker de här grupperna. Och som man kan säga är framgångsfaktorer, att det går att ens genomföra det som egentligen på pappret är en omöjlighet. Och det första, och det här säger jag till er som sitter och lyssnar nu, det är glöm aldrig bort hur viktigt det är med rätt kompetens. Och jag säger det för att jag ofta kommer ut i grupper och hjälper dem med teamutveckling och ger dem verktyg och lära känna varandra och jobba med allt det här om olikheter och så. Men grunden är ändå att människorna har förutsättningar att göra jobbet och leverera på det de ska leverera. Så kompetensutveckling, en noggrann rekrytering är superviktigt. För det säger sig självt i One Water Race. Du kan inte bara ha rätt mindset och tänka att jag vill ha en utmaning och ställa upp i den här tävlingen. Du måste vara en oerhört skicklig swimrun-atlet. Du måste kunna navigera och framför allt så måste du vara rutinerad och ha tävlat utan att ha sovit. Alltså ställa upp i såna här uthållighetstävlingar. Och det måste du ha rutin på, annars har du inget i den här tävlingen att göra. Så jag vill verkligen poängtera hur viktigt det är med kompetens. Sen den andra delen som blir väldigt tydlig när man följer lagen, det är att alla i de här lagen har accepterat vad det innebär att vara i ett team.
Jag säger inte att alla är people persons liksom, som älskar människor, för så är det verkligen inte. Och det vet ju ni som tittar på det här också, att en del människor gillar att kroka arm med andra och hänga med andra. De är sociala liksom, och tycker om att ha människor omkring sig, men alla är ju inte sådana. Och det är ju så i den här tävlingen också. Att det finns ju ensamvargar som ställer upp här, men de har på något vis accepterat premissen, för de vet att det här är en lagtävling. Och de vet att för att vi ska kunna ha en förutsättning att klara det, att jag själv ska kunna gå i mål, så måste jag också hjälpa andra. Och det är något som jag inte tycker alltid finns på våra vanliga arbetsplatser, att alla i gruppen verkligen har skrivit under på att jag är beredd att prioritera gruppen, och jag inser att det ibland får offra min egen bekvämlighet för andras skull. Ibland får jag hjälpa en ny, ibland får jag liksom ställa upp och göra en grej på ett möte som jag inte skulle vilja göra, men jag gör det för teamets skull. Så man bär varandra, verkligen, bokstavligen skulle jag säga, i One Water Race, och det saknar jag ibland på vanliga arbetsplatser. Och sen det tredje är ju att de här grupperna jobbar kontinuerligt med feedback. Och jag vill verkligen poängtera det, eftersom jag tycker vi brister i det på alla våra vanliga arbetsplatser. Jag har ju haft en föreläsning här på Winning Temp på det ämnet också. Att vi är så försiktiga och snälla många gånger, eller vi liksom vill inte gunga till båten, eller vi vill inte liksom titta bakåt och liksom konstatera att vi gjorde kanske saker inte så bra, och vad kan vi lära av det? I de här lagen är det en självklarhet. Fullständig självklarhet att efter varje tävling sätter man sig ner och går igenom, vad gjorde vi bra? Vad kan vi liksom lära av det? Och vad gjorde vi? Vad var det som inte fungerade? Var brast vi? Var brast du? Var brast jag? Och hur kan vi säkerställa att det här inte händer igen? Och det är ingen drama kring det. Det är liksom bara en självklarhet. Ingen tar illa upp, ingen blir sårad, kränkt, osams, utan man gör det för att du vet att om du inte gör det här så har du ingenting bland eliten att göra. Du kan inte räkna med att kunna vara med i matchen. Så de här 3 sakerna är någonting som jag vill skicka med alla initialt. Att, alltså, ha rätt kompetens, se till att alla i laget verkligen vill vara i laget och har accepterat premisserna för att vara med i team. Och det tredje är att vi jobbar med feedback. Men sen då vill jag ju säga nu, om ni ska nu få så mycket konkret som möjligt av mig, så är det ju så, flera känner till det, att jag i somras kom med den här boken. Det är min 6:e bok och den heter Så bygger du starka team. Och det här är ju min första, ska vi säga, handbok. Det är en bok som är väldigt lättläst på så vis att det inte är så mycket text, och den text som är väldigt stor så här, så att det är liksom lätt att läsa. Men den är väldigt fylld med övningar och checklister. Och det kommer av att jag, när jag kommer ut i grupper, allt ifrån ledningsgrupper till produktionsteam, till projektgrupper, till en reception på ett hotell eller ett produktionsteam, arbetslag i en industri. Jag ser att alla har ofta samma utmaningar. Och många hamnar i samma problem och samma svackor. Och jag ser ofta att det är ungefär liknande saker som man brottas med. Och då tänkte jag så här, ska jag en gång för alla samla ihop det som jag alltid lär ut, som jag alltid påpekar och pinpointar i en bok. Och det blev den här. Och nu när jag ska dela med mig av konkreta tips till er, så vill jag ju såklart använda den här som stöd. Och boken är indelad i 4 delar, och det är också det jag vill ge till er nu, så att ni har något konkret att jobba med. Den första delen, den heter just Varför ska man jobba i team och vad är ett team? Och jag vill bara stanna upp där en stund, för det är den första frågan som alla behöver ställa sig. Både i en ny grupp eller en befintlig grupp som är i en svacka. Alltså en ny grupp behöver ju verkligen se bara så här, för det första, vad är ett team? Och den frågan är ju superintressant. Det finns en vetenskaplig, eller ska vi säga en akademisk definition av ordet team. Den finns med i boken. Ni kan också googla den, så hittar ni den ganska snabbt. Och det finns också massvis med ny forskning kring vad team är. Från Amy Edmondson, alla som känner till psykologisk trygghet och känner till studierna som är gjorda på Google om högpresterande grupper. Så det finns ju en massa saker som är vedertagna. Och då är det just, tycker jag, så fascinerande att om man ska starta en ny grupp, då borde man ju börja där. Man bara se, okej, ska vi bara enas om vad ett team är?
och att vi har förutsättningar för det. Och nu hade vi haft en dialog nu så hade jag ju bett er skriva liksom i chatten och vi hade tid att gå igenom det. Men nu kan jag ju istället säga det till er att definitionen på ett team är att det är en mindre grupp människor som har kompletterande kompetenser. Alltså vi är olika, vi är bra på olika saker, vi kommer från olika bakgrund, vi har olika kön, nationaliteter, kulturer. Allt sånt, ju mer man kan mixa desto bättre är det ofta för resultatet. Men där kanske vi får gå utifrån vad som är möjligt och skapa dem. Men i alla fall blanda utifrån vad som behövs då. Och sen att vi har såklart ett gemensamt mål. Vi har ett gemensamt syfte och mål. Självklart att vi vet att det är något vi ska upp som One Water Race. De vet att de ska ta sig till Landsort och dunka näven i fyren där för att komma i mål. Den är så extremt tydlig, den målbilden. Men många grupper som jag jobbar med, det är diffust. Vad är vårt mål? Och sen står det också, de har inte bara ett gemensamt syfte utan de har också ett gemensamt arbetssätt. Vi har en metod att jobba efter och vi tar ett gemensamt ansvar för att komma i mål och använda den här metoden. Den definitionen, det är det här någonting som vi i gruppen behöver stanna upp. Ville du, Oskar, säga någonting där? Du bara eller ville du komma in? Ja, Nej? precis. Ja. Men jag fick nu när vi har fått höra så mycket spännande om din bok så tänkte jag att vi lyfter en fråga från chatten. Och det är Mia som undrar om den finns som ljudbok. Ja. Nej, jag ser så här. Alla mina, jag är så van att säga det. Alla mina andra böcker finns som ljudböcker. Men den här finns inte som ljudbok just av den anledningen att det är så mycket övningar. Och så det blir så, jag har ju läst in övningar i ljudböcker tidigare. Det blir väldigt konstigt. Däremot så finns övningarna, det kommer vi till sen. De kan man ladda hem från den här sidan som ni har där föreläsningen är. Så att, men den är lättläst, så även de som inte gillar att läsa böcker kan absolut fånga upp den här då. Men det jag skulle säga att den här definitionen av team och det jag vill skicka med er är att starta inte upp en grupp utan att först göra klart att alla i gruppen vet varför ska vi vara ett team och vad är poängen med det och vad är det vi ska sträva efter. Och varför just vi ska vara ett team. Och jag kan också säga så här att när jag kommer ut till ledningsgrupper, kanske finns några som lyssnar nu som sitter med i en ledningsgrupp, så brukar jag ofta börja med att säga till alla deltagare att skulle ni bara för min skull kunna ta papper och penna och skriva ner vad syftet är med den här gruppen. Och då gör alla det. Man kan ju skriva på datorn också om man vill eller i sin telefon. Men old school, papper och penna funkar väldigt bra. Alla skriver ner vad är syftet med den här gruppen. Och sen har vi högläsning. Och det intressanta är att det kan ju stå väldigt olika saker på de här papperna. Och då, det som är intressant för mig är att jag vet att jag har fått det här uppdraget för att vd har sagt att den här gruppen har utmaningar i att vi är så olika. Vi har en del utmaningar i kommunikationen. Men då får jag ju säga till gruppen så här, frågan är om det här kanske är den största utmaningen. Inte att ni är olika, inte att ni kommer från olika platser och så, utan det är för att ni faktiskt inte är överens om vad den här gruppen ska göra. För bara det kan ju skapa en väldig frustration. Och den frågan, mina vänner, alla ni som sitter och lyssnar nu och tittar, den kan ju ni ställa i vilken grupp som helst. Det är faktiskt rätt uppfriskande inför ett möte bara, säga så här som mötesledare. Vänta, för min skull, kan alla bara skriva ner på papper, vad är syftet med det här mötet? Eller vad är syftet med vårt team här, nu, vårt säljteam? Bara för att se om vi har samma målbild. Och är det så att det står olika saker så bör vi nog börja där. Så att det är men det är den första delen i boken och där finns övningar också kring hur man gör det här, alltså varför och vad. Sen den andra delen i boken som är upplagd här, det handlar ju om att hitta ett bra, arbetssätt. För att många känner ju igen mig som en föreläsare som ofta pratar om färger kanske och människors olikheter och att vi ska vara ödmjuka för att människor har rätt att vara olika och allt det här. Men jag jobbar ju minst lika mycket med det här med hårdvaran, om vi säger att det måste finnas vissa saker på plats. Och jag är stenhård där med att i vår grupp så behöver vi för det första se att vi har förutsättningar att jobba ihop. Och ett bra arbetssätt bygger på att vi lär känna varandra, det första.
och då, nu har jag inte ens gått in och pratat om det här med roller och ansvar och syftesbeskrivningar och uppdragsbeskrivningar och så, utan det absolut första i alla nya team, det är att man kickstartar jobbet. Och det är att man kickstartar antingen genom att alla får berätta vem de är, var de kommer ifrån. Man kanske gör något utanför jobbet. Allt absolut allra bästa är att om alla vi som ska vara ett team, om vi får åka iväg någonstans, laga mat ihop, kanske göra någon aktivitet utomhus och bara liksom få avspänt umgås med varandra. Så jag vet, vem är du Oskar? Var kommer du ifrån och hur funkar du? Och, så att liksom, vi skapar en trygghet med att vi litar på varandra och så. Men jag vet ju hur det ser ut på många svenska arbetsplatser. Att den tiden kanske inte alltid finns. Eller ekonomiska resurser. Men då kan man väl i alla fall bara ha åtminstone ge sig tiden att vi kan sitta och äta lunch ihop eller ta en fika ihop och alla berättar bakgrund och sådana saker. Och vi behöver inte gå så där djupt att man ska berätta allt om sig själv. Det kan ju komma längre fram, men bara lite grann. Alltså, vem är du? Och sen att man gör en teamutvärdering. Det är det andra som jag ofta säger som är själva starten för att kicka igång ett team. Och en teamutvärdering, det är en väldigt bra övning. Den finns här och den finns också på min hemsida. Det här är, om någon ser, nu kan jag ta bort den här lappen så att man kan. Det är en blankett med 12 stycken frågor. Och tanken med teamutvärderingen är att alla svarar på frågorna samtidigt. Och här ska vi liksom sätta tempen på vår grupp. Hur upplever vi? Har vi ett tydligt syfte och mål? Hur är det med? Arbetar vi kreativt? Och då kanske det säger om man är en ny grupp. Liksom, då är det ju inte så lätt. När man gör ju inte teamutvärderingen dag 1. Men kanske efter några veckor när vi liksom har kommit igång. Då börjar vi titta. Har vi de här grejerna på plats? Att göra en teamutvärdering för en befintlig grupp. Som just nu går på halvfart är perfekt. Alltså jag rekommenderar alltid det för grupper som börjar tappa motivationen. Då är det dags att göra en teamutvärdering. Alla svarar på frågorna, vi jämför sedan våra svar. Och det intressanta för mig som facilitator eller handledare om jag är med på den här övningen, det är att se för det första, är man överens om det man är dålig på? Är man överens om det man är bra på? För det är ett styrkebesked i så fall för teamet. Då säger jag så här, men ni är i alla fall överens om att det här inte funkar och det här är bra. Och bara det kan skapa en väldigt skön känsla i teamet och vi är inte så långt ifrån varandra då. Och då jobbar man med det där man är dålig. Och alla saker där man ligger lågt här finns det åtgärder för i boken. Så där kan man liksom göra olika övningar och insatser. Men det är också intressant om det skulle vara så att det är stora spann. Att det betyder att någon i teamet har satt på syfte och mål en 5 och någon annan har satt en 1 eller 2. Det är ju superintressant. För då, det är ju ett tecken på att det är en bristande kommunikation i den här gruppen. Och då behöver jag ju lära teammedlemmarna att nu handlar det om att sätta sig ner på stolen på sin rumpa liksom ner och hålla tyst och bara fråga varandra så här. Om jag har en 5 och du Oskar har satt en 2, då ska inte jag säga till dig att du har svarat fel. Du har inte fattat någonting. Liksom bara, hallå, vilken planet bor du på? Även om jag känner så, för jag tycker vårt syfte är glasklart. Och jag pallar inte att lägga mer tid på det här. Men då behöver jag liksom lära mig det som är förutsättning i alla relationer, i alla team, att vi lyssnar på varandra. Så jag sätter mig ner och så ställer jag frågan till dig Oskar. Varför har du satt en 2? Och så vill jag verkligen lyssna för jag är intresserad på riktigt. Och det samtalet, bara det kan göra susen för så många grupper. För vi har inte haft det samtalet. Vi har liksom inte vågat ta upp vad är det egentligen som skapar irritation och frustration i den här gruppen. Och det kan man få fram genom en sån här teamutvärdering. Så den är jättebra i början för ett nytt team, för att kicka igång en ny grupp, men också för att få liv i en grupp som just nu har det lite tufft då, eller har tappat motivationen. Så det. Men när man har gjort teamutvärderingen sen. Ja. Bara. Dels så undrar Annette här i chatten ungefär hur lång tid en teamutvärdering tar. Ja, jag skulle nog avsätta kanske några timmar till den. Alltså du skulle inte bara 1 timme. Det beror på hur många ni är i gruppen också. Men med någon paus, 2-3 timmar för att göra den och ha ett bra samtal skulle jag säga. Blir en väldigt bra övning. Just det, super. Men sen då, det är ju för att kicka igång. Sen arbetssättet, där vill jag bara slå ett slag för det som är att man tar fram
en syftesbeskrivning. Och en syftesbeskrivning är ett dokument som jag också har i den här boken. Finns som en checklista. Och den kan hjälpa så många grupper. Den behöver ju inte se exakt ut som den här. Men att man enas om syftet. Vad är det för ansvarsområden vi har? Vilka är med i gruppen? Vad har vi för regler i vår grupp? Och för att kunna göra en bra syftesbeskrivning, det står också att den blanketten finns att ladda ner. Så jag kommer se till att Winning Temp har de här blanketterna. Men för att kunna göra en bra syftesbeskrivning behöver man ofta ett tydligt uppdrag. Och det här uppdraget ska ju vi ha fått ifrån vår chef eller vår uppdragsgivare eller ägare eller vem det nu som har initierat den här gruppen. Och jag vet att många team som jag träffar inte har fått uppdrag. Och många sitter så här till mig, ja jag har aldrig fått något uppdrag, nej vi har aldrig fått något uppdrag. Nej det är ju tråkigt, men då får ni väl liksom hämta ett då. Och det kan ju vara att man bara går till sin chef och ställer de här frågorna. Bara så att jag gör klart, vad är vårt mandat egentligen? Vad är det vi får göra och inte göra? Vilka ramar har vi att utgå ifrån? Så att ni som är osäkra på vad ett uppdrag är, det finns också att hämta hem i den här boken då. Och du som är chef, säkerställ att du vet hur du delegerar med ett tydligt uppdrag. Att man fördelar roller och ansvar på ett bra sätt i en grupp finns också med i den här. Alltså så allt som rör ett fungerande arbetssätt. Där behöver man jobba och det är ingen rocket science. Det finns enkla verktyg, använd dem. Sen den tredje delen i boken handlar ju om det här som är feedback. Och det är ju för att jag vet att det är svårt. Och jag har respekt för att det är svårt. Men vi måste få det att funka. Och det bästa sättet är att man börjar med, och där tycker jag alla som lyssnar nu kan ta med sig hem till sina egna grupper och bara börja med att ha ett samtal om hur använder vi feedback i vår grupp? Är alla överens om att vi ska ge varandra feedback? Kan vi ta varandra i hand, Oskar, på att du kan lova mig att är det något som jag gör som du inte gillar, att du kommer säga till? Och ser du att jag gör något jobb på ett lite klantigt sätt och jag kunde göra det på ett annorlunda sätt för att det skulle bli bättre för mig och för oss. Lovar du att säga till då? Kan vi liksom på något vis ta i hand på det? Då är det mycket, mycket lättare att ge varandra feedback sen. Och att vi säger att vi gör det för vi vill varandra väl. För att vi tycker så mycket om varandra och vi vill att alla ska lyckas och därför kommer vi ge varandra feedback. Både bra feedback såklart men också konstruktiv kritik. Och hur man kommer över de här trösklarna när det gäller feedback, det har jag också med i boken. Liksom, alltså då pratar jag om övningarna, hur man gör det här. Enkla, inga jobbiga övningar. Jag tycker själv, jag har väldigt stort motstånd mot för teoretiska psykologiska övningar. Jag är en sån personlighetstyp, jag klarar inte det. Jag vill ha det enkelt, så odramatiskt som möjligt, lätt att använda. Så det är tanken med det. Och sen den fjärde delen i boken, det handlar ju om det här med olikheter. Och det är något som vi behöver adressera i vår grupp. Jag var på en frukostföreläsning igår med företagarna i Nyköping, för jag bor ute på landet så att Nyköping är min hemkommun. Och där var det en ung kille som har startat ett bolag som går extremt bra, som jobbar inom media och digital marknadsföring och allt det här med nya medielandskapet och AI-tjänster och allting. Och han har slagit sig samman med ett annat företag. Och när han beskrev det revolutionerande med att han med sin personlighetstyp har hittat en annan vd som är helt olik honom själv. Han är kreativ. Han är den här som tänker utanför boxen och drömmer och visionerar och så. Och han har nu hittat en buddy som då är hans raka motsats. Som planerar allt, som är strukturerad och som har byggt upp sitt bolag och blivit framgångsrik. Precis lika framgångsrik som han är, fast på ett helt annat sätt. Och när de två nu går samman i ett gemensamt företag, vilken magi som uppstår. Och jag blir helt lycklig när jag hör sånt. När man är ödmjuk inför att mitt sätt är rätt för mig, men jag skulle kunna bli ännu mer framgångsrik om jag hittar någon som kompletterar mig. Och det kan bli bättre för kunden och för alla anställda och allting. Så att det där är också någonting som vi behöver prata om, våra olikheter. Och man behöver absolut inte använda sig av färgerna. Jag tycker det är en pedagogisk modell som är lätt att ta till sig. I boken har jag valt att inte ens nämna ordet färg. Jag tror inte jag gör det, utan jag bara pratar om hur man kan identifiera alla styrkor, hur man kan använda dem på ett mer medvetet sätt och också prata om hur vi skiljer oss åt.
Och då kommer vi nu till, jag ser att klockan är 29, till den sista övningen som jag vill ge till alla som lyssnar här. Och det är faktiskt den övning som har varit den som jag har haft mest framgång med av alla genom alla år. Och den heter Ta fram min bruksanvisning. Och det här är en övning som jag rekommenderar alla att göra. Alla. Och det bästa är med den här, man kan göra den hemma också med sin partner i det lilla teamet om man nu har en sån hemma. Men det är alltså 7 frågor som jag ska svara på själv. Och de här finns också i en blankett, Oskar, som du kommer få av mig, som jag hoppas att du lovar att ladda upp då på ett lämpligt ställe så alla kommer åt den. Men det är 7 frågor som i jag... mejlet där efteråt, vill jag bara Ja, vad påpeka. bra. Ja, vad Tydligt. bra. Bra. Men det är alltså 7 frågor som jag själv svarar på först och om hur jag funkar. Och sen är ju tanken att jag ska ge den till den som jag jobbar nära. Och är vi ett team ska vi självklart ha allas bruksanvisningar. Och man kan göra det här på olika sätt. Man kan göra det som en teamövning, precis som teamutvärderingen. Jag vet många grupper som har gjort det här på konferenser och liknande. Och de satt hela kvällen och liksom bara, man verkligen lärde känna varandra. Och det handlar ju om att vi ska få strategier för hur ska vi funka bättre ihop. För det är väl något som jag har märkt många gånger att även, man kan ju ha haft föreläsningar om färgerna lite lättsamt och kul sådär. Men man får liksom ingen hjälp. Hur ska vi använda det här? Nu vet vi att vi är olika. Ungefär som den här vdn igår. Nu vet jag att jag är kreativ och du vet att du är strukturerad. Sådär. Men vad gör vi med det nu då? För om vi inte vet hur vi ska hantera det här så kommer vi ju krocka hela tiden. Och framförallt om ingen av oss vill ändra på sig något och inte mötas på halva vägen, då kommer vi ha problem. Så tanken med den här övningen är att det ska bli lättare att kunna mötas. Och ingen ska behöva göra om sig själv. Absolut inte. Poängen är ju att vi ska få vara den vi är och använda alla våra styrkor. Men vi behöver ibland visa hänsyn och veta hur jag behöver anpassa mig efter dig. Och bara som ett sista exempel, jag har ju en fråga här som är det något du inte behöver? Den är ju superintressant. Så en del, och då har jag varit med i team att en del säger så här, men jag behöver inte pepp. Och det kan vara en ögonöppnare för den som alltid är så där jättepeppig och extrovert och liksom älskar beröm och överraskningar och uppskattning och så här. För den personen håller på och peppar alla hela tiden och det är ju jättebra för teamet, men en del kanske inte vill ha det. Du behöver inte peppa mig, jag gör mitt jobb ändå. Det får nästan motsatt effekt på mig. Eller någon har sagt så här, jag behöver inte ha frågan hur jag mår. Och då kanske någon tror att det är jättebra att fråga alla hur de mår, vad de har gjort i helgen och är allting bra och så. Och så finns det en del som blir superirriterade av att få den frågan. Men de kan ju å andra sidan ha en medarbetare, en kollega, en teammedlem som önskar att någon endaste gång ska fråga hur jag mår och hur jag känner inför det här. Så att ni inser ju själva, vi behöver ju möta människor där de är och kanske vara lite selektiva med vilken pepp och vilka frågor vi ställer till varandra i teamet. Så ge till varandra det de behöver, inte vad du själv behöver. Det är väl andemeningen. Så då, jag bara vill tipsa om att göra övningarna och använda dem på det sättet som passar er grupp bäst. Det är mitt råd. Super, tusen tack Annika, jättemycket spännande och matnyttigt här och det tycker chatten också och det finns ett helt batteri eller en kavalkad av frågor här. Ja. Så jag tänker att jag bara helt enkelt börjar helt sonika med att fråga om du har något tips på en specifik teamövning som behandlar just det här med intrinsic och extrinsic motivation eller motivation. Alltså inre och yttre motivation är väl de svenska orden här för våra deltagare. Ja, det finns jag har en övning som handlar om tändvätska, alltså som är kring vad är det som får dig att tända till? Och det är ju, där skiljer vi oss åt och det är jättebra att frågan kommer upp här för det är lätt att tro att alla kickar igång av samma saker. Och det är ju en sån sak. Och när någon säger kanske attribut, det är ju yttre motivation, men det kan ju också egentligen handla om att jag vill bli uppmärksammad. Så att det är viktigt för mig med den här löneförhöjningen, den här titeln och allt det där, så är det egentligen inte det i sig, utan det är att det ska synas att jag har kämpat hårt och att jag liksom har lyckats. Och andra människor behöver inte det.
det triggar inte dem överhuvudtaget. De drivs av andra saker. Så att, ja, jag skulle säga att det är en övning som är rätt bra. Jag kan, om specifikt mejla mig då, så kan jag skicka över den till och var man kan läsa om det och göra det. Så att då behöver jag hänvisa till en annan bok, men det kan jag absolut göra. Och det kan jag väl säga också, Oskar, att det går jättebra att mejla mig på LinkedIn och så där också, eller skriva ett meddelande där, så kan jag skicka över specifika övningar där också. Fler frågor? Oh ja. Och vi har ju varit inne på det här med feedback en hel del. Du har nämnt det flertalet gånger, att det liksom ofta är en nyckel till att man lyckas skapa de här högpresterande teamen. Men hur kan man göra för att lämna feedback utan att det blir fel? Det finns ju såklart väldigt många sätt att tolka och liksom få fram ett budskap om att någon har gjort någonting kanske som har blivit mindre bra. Men hur kan man göra det på bästa möjliga sätt helt enkelt utan att det blir fel? Ja, för det första har vi en typ av feedback, och det är när någon bryter mot våra regler. Och då bygger det på att vi har tagit fram gemensamma teamregler och spelregler för vår grupp, som att komma i tid, vara förberedd, prata med varandra, inte om. För allt det där ska jag göra för att skapa trygghet och att vi inte ska behöva irritera på varandra i gruppen. Och då är det ju så att även om vi har kommit överens om att vi ska vara förberedda, vi har en viss typ av klädsel, jag vet inte vad det är som gäller i vårt team, men vi har de där reglerna, så kan ju någon missa dem eller det blir fel. Man kommer för sent ibland, man har glömt bort att göra en grej, och ja, that's life liksom, vi är människor. Men då anser jag att i teamet så har vi en överenskommelse att vi ger varandra feedback då. Det ska göra lite ont om man kommer för sent. Och då behöver man inte hålla på att linda in. Så att om du och jag lovat varandra att vi gör liksom, du kan lita på mig, tillförlitlighet. Det kom ju fram i Google också. Det var en av de sakerna som var absolut viktigast i när de undersökte framgångsrika team. Det är att jag kan lita på att du gör det du har sagt du ska göra. Och nu, Oskar, har du missat en grej. Du hade lovat mig att göra det här och du har inte gjort det. Då kan jag faktiskt säga till så alla andra hör. Oskar, det här var inte bra. Och du bara, nej shit, jag vet, det var dåligt. Jag ska skärpa mig. Och så liksom pang. Då behöver vi inte linda in. Men nu pratar vi om en annan typ av feedback. När jag kanske vill hjälpa någon att klara av jobbet lite bättre. De är nya kanske. Eller de har jobbat länge med något. Men de har missat lite ny teknik som har kommit in eller någonting. Och då måste man ju vara rädd om människors egon. Och alltid när man ger feedback måste man tänka på att det här gör så ont. Och då har jag är ju stenhård med det. Jag tycker alltid man börjar med att säga någonting uppskattande. Även om jag vet att det finns nya rön när det gäller feedback som säger nej, man ska inte risa. Det är liksom att lura in folk och manipulera. Jag säger nej, jag håller absolut inte med. Jag tycker alltid man ska börja med att säga något uppskattande. Som att jag värdesätter de här Winning Temp-seminarierna, Oskar. Jag tycker ni gör ett fantastiskt arbete med dem. Sen har jag något som jag vill ha synpunkter på. Då säger jag inte, men det fungerar dåligt i chatten. Och så, utan då säger jag så här bara, och en sak som jag har tänkt på är att man skulle kunna göra så här. En sak som skulle kunna höja värdet är det här. Och sen avslutar jag med någonting, men det är fantastiskt hur ni som levererar kunskap på det här sättet. Och så säger jag någonting positivt om dig eller verktyget eller vad det är. Det är ju ett mycket skonsammare sätt att ta emot feedback på. Men också att feedbacken ska vara väldigt så här, man säger konkret, men det betyder ju om vad är det jag vill ha? Inte säga till någon när jag tränar folk i presentationsteknik, du står som en hösäck, utan jag säger, vet du vad, du skulle kunna sträcka på dig. Alltså alltid tänka på, ge feedback så det är hjälpsamt. Vad är det jag ska göra annorlunda? Och sen vara rädd om egot. Fler frågor? Jag tittar på klockan. Jag vill ha många frågor. Ja, absolut. Ja, men det hinner vi med. Här har vi en ganska lätt, tror jag. Och det är om man kan köpa boken på din hemsida. Underbar fråga. Den finns i all bokhandel. Så att Adlibris, Bokus eller vad du vill. Eller via Mondial, mitt förlag, kan man köpa många böcker till väldigt rabatterade priser. Kan jag lägga med en länk där också. Men den finns överallt. Och där bjuder de på portot också på Mondial. Så att det är ju rekommendera. Om man ska köpa in till hela teamet eller hela företaget? Ja, då blir det billigare att gå via Mondial skulle jag säga. Då får du frakten och sen får du paketpris. Beroende på hur många du köper. Och jag har sett att det är en kul bok att ha liksom, i teamet. Sen kan man liksom, så jobba med. Just det. Och
Sen så har vi, nu är vi inne på det här med feedback igen, det är väldigt intressant. Arash frågar här om medarbetares feedback upplevs som osaklig och mest baserad på fördomar. Vilka strategier eller metoder kan man använda då för att hantera situationen på ett konstruktivt sätt? Ja, då är det ju återigen har vi på något vis satt ramarna för hur vi pratar med varandra och vad vi ser, liksom vad vi har rätt att uttala oss om. Att liksom vilka värderingar som gäller i vår grupp också. Där kan man väl komma runt att vi tillåter inte mobbning och liksom trakasserier eller något sånt där. Då kan man inte heller ge feedback på det sättet. Men sen skulle jag säga att det är väl jätteviktigt när man själv får feedback eller man hör att någon uttalar sig om någon annan som man tycker är på ett felaktigt sätt eller onyanserat sätt. Det är att alltid säga så här, har du ett exempel? Kan du konkretisera? Vad menar du specifikt? Och det är ju också det här att man ska ju aldrig ge feedback på person. Och det här slarvas ju jättemycket med att man ibland säger att någon är nonchalant, hetsig, aggressiv, sydländsk i sitt temperament eller liksom oansvarig eller de där kan man inte lita på för de är så slöa eller liksom ungefär så refererar man till någonting. Men du kan aldrig uttala dig så om någon om du ska göra det rätt. För att vi har ingen rättighet i världen att prata om andra som personer. Det enda jag har rätt att göra, och det har jag alltid rätt att göra, det är att tala om hur du agerar. Och hur jag uppfattar ditt agerande. Det har man alltid rätt att uttala sig om. Så om jag tycker att någon är hetsig och sydländsk i sitt temperament eller nonchalant eller aggressiv, det kan jag mycket väl tycka. Men då talar jag ju om vad det är du gör. När du kommer i sista minuten eller när du inte levererar en uppgift så uppfattar jag det som slarvigt. När du pratar med den där höga rösten och har den allvarliga minen, du ler inte utan du ser så allvarlig ut eller du nästan, jag uppfattar det som att du har en intensiv röst. I mina öron så låter du arg. Och då tycker jag det är obehagligt. För jag har alltid rätt att prata om hur jag upplever det. Jag skulle bara skicka med en varning här, eller en liten heads up bara på att man ofta ska prata i jag-budskap. Och då är det naturligt att säga, då känner jag så här, då känner jag så här, då känner jag så här. Och jag fattar att det är så jag känner. Men ordet känner är inte alltid optimalt att använda när man ger andra återkoppling. Eftersom en del reagerar väldigt kraftigt mot ordet känner. Ungefär som att inte tar det på allvar. Om du känner det, nej men vad ska jag, gå och lägg dig då, ta en Alvedon liksom. Var inte så känslig. Så att man kan ju byta ut ordet känner om man vet att det är en väldigt så här hård eller lite mer fyrkantig person så kan man säga, du vet, jag upplever det så här. Då landar det så här i mig. Och då reagerar jag så här. Så att jag bara säger att ordet känner ibland kan man variera till andra synonymer. Snyggt, bra. Och det har ju kommit en hel rad tips här från dig egentligen. Men om du fick ge ett råd till alla ledare som liksom vill skapa hållbart engagemang i sina team, vad skulle det vara då? Jag skulle säga att vi behöver prata om alltså fördelarna med att jobba i team. Det är egentligen det första, så att alla inser varför gör vi det här? Varför är det värt besväret? För det är mäckigt ibland. Jag vet inte om alla som jag ibland skulle säga att ibland är det enklare att göra saker själv. Liksom. Det går fortare och blir bättre och man slipper massa jidder och massa knäppa människor som bara, och allt det där. Det är jobbigt med människor. Ibland är det så skönt bara att få göra saker själv. Men då behöver man ju påminna sig om vilken otrolig uppsida det är att samarbeta med andra. Och det är ju inte bara att det fyller ett socialt behov. Jag har ju listat i boken också en hel, liksom så här, hur många punkter som helst som vi vet forskningsmässigt är en otrolig uppsida med att samarbeta med andra. Jag säger inte att alla arbetsuppgifter ska göras tillsammans. Det finns saker du ska göra själv. Men de arbetsuppgifter och ansvarsområden som vinner på att vi samarbetar, det ska vi absolut klara av att göra det. Och att jag som chef kan säga till min grupp att vi behöver inte älska alla på jobbet. Vi kan inte ha en sån lag. Det hade ju varit härligt, men vi kan inte lagstifta det. Däremot kan vi kräva att alla ska kunna samarbeta. Men då, om man kräver det, om man säger att det är en förutsättning på vår arbetsplats, att vi kan
samarbeta. Då måste man hjälpa människor att klara av att samarbeta, för det kan vara en otrolig utmaning ibland. Så ge dem verktyg. Och jag såg i chatten bara, jag försöker titta här, jag har ju bokstöd under min dator, men någon frågade så här, har du något tips på hur man ska göra för att liksom skydda egot när man får kritik? Och då vill jag tipsa om min första bok, den här, ni ser ju hur länge sedan det här är. Det här är ändå en nyutgåva, här är jag ju mörkhårig, nu har jag en helt annan hårfärg. Den här kom ju första gången 2000. Nu Ser den? tappade jag dig tror jag, Annika. Ja, hör du mig Ja, nu där, eller? tillbaka. Ja. Tur att det var i ja. sista minuten i alla fall. Ja, men den här boken är ju min första bok. Den kom ju 2009. Och sen har vi tryckt om den. Det här är en nyutgåva. Men den handlar ju bara om kritik. Hur man kan ta emot kritik för egen del utan att gå sönder. Och göra det till någonting positivt. Men hur jag också kan ge kritik till andra. Och allt det där. Jag såg en fråga i chatten bara. Hur gör man liksom för att inte såra människor? En del är ju lätt hotade. Och det är jättesvårt. Men den här kan vara en hjälp. Man kan ge den till någon som behöver läsa den själv. För de tycker det är så jobbigt. För det är inte bara det att man kan bli arg. Man kan ju också bli så ledsen. Så att man bär det med sig och man kan inte släppa det. Det tar all arbetsglädje, all motivation. Man ligger och ältar det här hela tiden. Liksom, vad du sa till mig och sådär. Så att då ska det vara en hjälp att komma vidare. Jättebra. Stort tack Annika. Tiden börjar lida mot sitt slut här. Så jag vill börja med att säga stort tack till dig. Det har varit jätteintressant att få lyssna och ställa frågor både från mig själv och från de andra deltagarna. Och så vill jag såklart tacka alla deltagare här också som har valt att komma in och lyssna och lägga sin lunch på detta. Och jag vet också att det är många som är på höstlov och kanske bokade in där och tänkte att det här kommer gå jättebra. Och sen så inser man att nej, jag ska ut i skogen nu, så det här kommer inte gå. Men superspännande alltihopa. Och som jag nämnt tidigare så Annika har pratat lite grann om lite olika dokument och lite olika övningar och sådär. Och vi kommer att skicka ut ett mejl om de här med mer information om det. Och även en länk till en inspelad version av videon om man antingen vill titta igen eller om man vill dela med sig till någon kompis som man tror skulle kunna tänkas vara intresserad. Jättebra. Och sen så vill jag ju såklart passa på att puffa lite grann för att vi har här om några veckor, om ganska precis en månad, så har vi en annan väldigt uppskattad föreläsare och talare också som kommer att vara med på Lunch and Learn, nämligen Ami Hemviken. Hon kommer prata om hur man kan hitta tillbaka till arbetsglädjen igen. Och även den kommer vi länka till i mejlet som vi skickar ut imorgon. Så från och med imorgon så kommer anmälan och registreringen vara öppen även för den Lunch and Learn-föreläsningen. Så med de orden, hade du någonting mer du ville få deltagarna eller skicka ut till deltagarna innan vi avslutar? Nej, men jag vet ju att det är ju många som tycker det här ämnet är intressant och jag vill bara tipsa om att via min hemsida så finns det ju länkar till massa poddar jag varit med i. Och det finns ju ämnen som berör det här vi har pratat om idag, både team och även relationer. Man kanske vill tänka lite hur det är hemma och sådär. Så att hitta en lämplig podd och så ta med mig på promenaden här nu under allhelgonahelgen så kan jag få följa med ett tag till. Ja. Precis. Idag blev det stillasittande lunch framför datorn och på härlig föreläsning. Imorgon kanske det kan bli en promenad med en podd med Annika i öronen igen. Precis. Men som sagt, stort tack både till dig Annika och till alla deltagare. Jag vinkar här. Jag får med er också så jag säger vinka tillbaka till alla. Jättebra. Ha det så jättefint så hörs vi. Stort tack från mig och från Winning Temp. Hej då! Tack så mycket. Hej då! Hej då!